Idag ska jag försöka få det bästa FC24-laget på 12 timmar, men vi börjar med ett fullt bronslag. Nej, vet du vad? Jag måste börja med bara en bronsspelare. 12 timmar börjar nu. Det första vi måste göra är att vi måste gå in i SPCs. By the way, ignorera mina coins och XP och sådär. Det är liksom, jag kan inte ta bort det. Men vi måste direkt gå och lägga in honom i daglig bronsuppgradering. För nu när vi gör det kommer vi få ett spelpaket bronspremium. Och ur det kommer vi få 12 stycken bronsspelare. En av de bronsspelarna kommer vi lägga in i en till. Och de andra 11 kommer vi lägga in i denna daglig gulduppgradering. Och från det så får vi 2 stycken bronspaket. Med bronsspelaren vi får från detta så får vi får tillbaka han Grozdanić. Inception.se. Vi kan ta några av de bronsspelarna, gå in i uppgraderingar och lägga in dem i den här bronsuppgradering. Vi lämnar in 11 bronsspelare och det vi får från det är ett silverpaket. Efter det så lämnar vi in en av de silverspelarna i daglig silveruppgradering. Och när vi har gjort det så många gånger som är möjligt så har vi en massa silverspelare. Vi går sen och lägger in 11 stycken i dem och får helt plötsligt ett guldpaket. Och från dessa guldpaketen så kan man ibland få Team of the... Okej, jag ska inte köpa en skraplott idag. Men åtminstone... Brennan Johnson! Min idolo. Vi gör hela den processen så många gånger till som är möjligt. Och till sist kommer vi ha till och mycket för ett spelval 82+. Och dessa spelval är ganska OP. Det har ingen sagt. Försök nummer 2. Okej, det går upp i alla fall, 2 målvakter, det är bättre än en i alla fall. Jag svälter. Okej, en första walkout. Jag gjorde några fler guldpaket och till sist lyckas jag få en Trent. Men inte bara det, för jag hade råd med ett sista spelarval och ur det så fick vi en Icon Keen. Utan kontext så verkar detta jättebra, men samtidigt vet jag hur lätt det är att packa såna här. Så jag är inte glad. Vi har råd med ett till då. Ett sista. Igen, med kontexten så är det inte jättekul. För han kostar 15 000, men jag är glad. Så nu efter 23 minuter spenderat är detta vårt lag. Och det är ganska fint faktiskt. Jag tycker om det. Men såklart kan vi inte nöja oss med detta. Nej. Vi måste komma in till de biffiga paketen. 10x85 paketen och 10x84 i och för sig. Problemet är att båda dessa kräver en Team of the Season eller Team of the Week. Och sådana specialkort är ganska svåra att få. Så därför kommer vi göra sådana här dublettinbyten. De här är ganska hit or miss egentligen. I guess they never miss her. Men ibland får vi Team of the Seasons och ibland... Okej. I alla fall 83, 82 och 84. Om vi gör en till sån här 86a också. För vi har en Alexander Trent att lämna in också. Då kanske, bara kanske vi kan få en blå... Kom igen! Müller 84, Blackstenius. Okej. Men med det så kan vi göra Team of the Week-spelval 83. Och om det bara är hyfsat högt ratad så kan vi göra en 10x84... Okej. Det här ger mig inte Wood i alla fall. Vi tar 85an. Och med sådana gulduppgraderingar och såklart Team of the Week-spelbot kan vi göra vår första 10x84. Sen om vi bara lyckas få en Team of the Season ur detta, då är vi in the clear. Då har vi lyckats bli en sån grad 4 civilisation. Kommer jag vara blå. Okej, det där är greatest of the game, men det är inte blå. Mittback, Arsenal. Det kan, om det är Wubben. Yes, okej, vi är klara. Vi är klara. Det är Ballack igen. Okej, ja. Det var roligt, EA. Jag har en greatest of the game, och det är den jag får. Men åtminstone Team of Season, så vi är klirrade. Igen, ignorera dessa i dubbletter. Det förstör lite evolutionen av att det är ett nytt konto. Det är inte ett nytt konto, men jag låtsas. Vi kan i alla fall ta den Wubben och de andra och göra 10x85. Vi är äntligen här. Det här är lite svårare. Det är ett 86-ratat lag som behövs nu. Men 96-ratat Ballack, då blir det inga svårigheter alls. Så det enda vi måste göra är att vi måste bara fortsätta få Team of the Seasons. Så länge vi får det så är allting lugnt. Annars måste vi... Det där är en futtis! Det där är en Crystal Palace, är det Zaha? En Munoz, men det är en futtis ikon bakom. Okej, ge mig, svätta mig. Svätta bort mig, gör det klibbigt. Det är Van Nistelrooy.
Jag har en fråga, varför är Pace hans bästa stat? Pires igen, lägg av! Det är för enkelt just nu, det är för enkelt. Folk kan inte säga att de inte har bra lag, för det tar literally en timme, sen har man 99 vetat. Men i och med att vi inte fick någon Team of Season behöver vi göra en till Team of the Week-spelarval. Och vi tar och lämnar in den Team of the Weeken i ännu fler 10x84. Det är ett oändligt loop nu. Nu är vi självförsörjande. Yeah, man, of course! Bra, blå, Team of the Season börjar vi med Brasil, höger, det där är Cafu. Åh, efter 12 timmar ikväll, vi kommer ha ett fullt ikonlag, vi kommer ha ett fullt Team of the Season-lag. Vi kanske till och med ha ett fullt slovekiskt lag. Slovakiskt lag, ja. Skjut mig. Oh my god, vilket paket. Vet du vad, från och med nu, vi kommer göra en compilation av jag kommer bara sitta och göra massa 10x85. Och sen när de väl tar slut så kommer jag göra massa 10x84. Så här ser laget ut just nu, bara 40 minuter in i denna videon. Det här är innan vi har börjat med alla 10x85 grindings. Tänk om jag packar 99 rated idag. Det kan mycket väl hända. Men det finns bara ett sätt att veta om det kommer hända. Vi tar reda på det nu. Så jag satte igång med den största packöppningen av 10x85 paketen någonsin. Sometimes maybe shift, sometimes maybe good. I denna fick vi till exempel Guehi. Och direkt efter fick vi Malaysia på framsidan. Det är ganska episkt redan där. Men sen en Cole Palmer bakom. Oh! Smith! I och för sig, alltså, de är jättebilliga. Det var ett falskt alarm. Men direkt efter det paketet kom detta. Det där, om det där inte är Mbappe så är det Dembélé! 98 Dembélé då! Vilket paket. Två stycken futtis också. 98, nej. Abadaz is, nej. 400k är dock sjukt. Vi är så nära 99 hela tiden. Jag lyckas aldrig nå det. Jag kommer dit men jag kan inte, alltså jag kan inte få in den. Så just nu ser det ut lite så här. Och jag har inte ens börjat göra någon annan SPC. Jag har inte ens börjat göra ett spelarval, futtis, ikonspelarval eller någonting. Men det är sagt, vi har inte packat någon bra målvakt än. Och jag tror att i SPC så finns det en ganska... Det ska ha kommit någon sjuk målvakt nu. Jag har hört i alla fall att... Där är han! Där! Wes Foderingham! Det där är det... Foderingham. Det är den första 99-ratade målvakten i FC24. Han här kommer dels vara viktig i denna videon. Men också i min 99-ratade lagsvideo. Jag försöker få ett 99-ratade lag utöver detta liksom. Men ett 85-ratade lag är så easy att få. Tack. Mina damer här, aha, den är gul när man packar det. Det kanske jag borde komma ihåg. För jag är van vid att det bara ska vara rosa liksom. Men vår första 99 rated och en sjuk målvakt också. Vi måste börja spela matcher sen. Men just nu, alltså, just nu har vi inga problem. Vi behöver inte ändra på detta. Det här går så bra just nu. Och vi har precis nu nått en timme. Det har gått en timme och vi har detta laget. Det är för enkelt. Det är lite för klibbigt just nu. Men det är sagt, det har gått väldigt bra hittills. Men nu har vi bara ett sista 10x85 kvar. Och sen nästa bund kommer komma efter denna utmaningen är slut. Så det här måste räknas. I och för sig kan vi bara göra 10x84 sen. Men de här, jag gillar dessa. Och det sista, ge oss ett 99 rated. Bara avsluta denna videon direkt. Pires. Ja, jag har inte fått honom till många gånger än. Eller hur? Jag behöver... Ribéry, vilken jumpscare! Jag tror att det var Pires. Förlåt. Mitt fel. Fel av mig. Hur mycket kostar Ribéry? Vet du vad? Jag hatar detta spelet. Det är alltså jag har inte ens tänkt på att Ribéry finns i detta spelet. Jag har inte spelat med honom detta året. Jag måste göra det sen, Men med det sagt, nu är det dags att gå till andra VR. Samtidigt också, jag är 5 lag ifrån en 99-rated Eusebio. Jag vet inte hur jag ska räkna i denna video, för obviously har jag inte börjat med det i denna video. Men jag kanske bara ska säga att jag har fått ett handicap eller någonting. Vi får se hur vi gör, vi kanske blir desperata senare. Men innan vi kommer dit har vi 10x85 år. Och dessutom så kan vi börja göra sådana här garanterade futis uppgraderingar. De låter inte jättebra men det finns bara en. De är inte ens upprepningsbara, då vet du att det är bra. Då måste det vara bra. Tänk att det tog literally typ 20 minuter för oss att bara helt och hållet glömma problemet med fodder. Kunde det inte vara Sydkorea? Striker. Det är flipping Milito. Det kunde inte ens vara Lionel Messi. Det kunde inte ens vara Håkan Hellström. Giat.
Och by the way, jag tror att vi också borde räkna coinsen i denna videon. Så vi börjar med typ 150 000. Och varje gång jag får ett bytbart paket och packar någon hyfsat bra, alltså vilket specialkort som helst, så det skadar jag det. För det går ändå inte att sälja. Ingen köper någonting på marknaden, för ingen har coins. Så vi fortsätter med 10x84 pakets grindingen. Men ni kommer ihåg hur EA advertisade detta året om att det ska finnas så dynamisk pack weight i detta spelet. Och ärligt talat, jag tror att jag märker det. De allra flesta paketen söker såklart 5 stycken råa potatisar samtidigt. Men ibland så kom det såna här. David Alaba 97 footies. Okej, okay, I be like epic. Ja, nu vet jag hur det ser ut. Nu vet jag, det är gult. Och det är centimeter. Det där är VR om det inte är. Patrik, kolla där! 84x10 paketen. De är så. De här är actually hit or miss. Antingen så får man 10 stycken guldspelare. Eller så får man 2 stycken 97-ratade. Det är ingenting in between. Ja, vi måste lämna in en spel för 200k i en SPC. Men vi har inget val. Vi har inget val. Igen, vi har bara packat en Viera i denna videon. Men jag kan inte ignorera det uppenbara. Jag har bestämt mig. Vi gör bara Eusebio. Så vi lämnar in det här laget. Boom! Boom, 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 boom! För en 99-rated Eusebio. Hade du gjort det? Hell yeah. Boys, om ni också saknar Eusebius 11, gilla denna videon och prenumerera på min kanal. Och dessutom kommentera er mammas kreditkortsnummer med siffrorna där bak och... Jag skojar. Vi var nu runt 1,5 timme in i denna utmaningen och packweighten hade definitivt blivit riktigt bra. Kolla, till och med Kanté, min idolo. Mannen, jag älskar Kanté, ärligt talat. Jag säger det ofta av många spelare, men Kanté är annorlunda. Men det är väldigt synd att det är den sista franska spelaren jag packar i denna videon. Det där är Viera igen. Det där är Patrik Viera och en... Mbappé! I masken! In i den dörrmasken! Jag kan inte tro det! Jo, 3 miljoner! 3 miljoner! Okej, okay, Viera, du kan sluta komma i dessa paketen nu, men... Oh my... Det är inte bara är det den enda gången jag har packat en Mbappé. Jag har aldrig packat en Mbappé i FC24, inte ens hans guldversion. Men det är 98-rated, alltså att EA bara inte ger mig 99-rated. Bara kasta den på mig vid det här laget. Jag har 2 99-rated lag. Den här challengen kommer vara så galen. Vad är klockan? Det har gått 2 timmar och 15 minuter. Jag har 10 timmar kvar. Vid det här laget, alltså, avsluta utmaningen nu. Jag har typ klarat det. Men sen kommer jag att tänka på den här bilden. Och vet du vad? Jag har inte packat sån än. Så därför kommer jag fortsätta öppna paket och BOOM! Det var bara Dempsey. Men 10 enkla K plus paketet direkt efter. Ja! Oh! Det var bara rosa! Det var inte ens gult runt om! Min första 99-rated! Oh! Det är mest random också! Random 10x84! Okej. Jag har packat min första 99-rated. Kolla detta laget! Även om vi lämnar in en massa fodder på Eusebio så har det knappt kostat oss någonting alls. Ska jag fortsätta? Hur många lag är Pelé? 26 lag till. Oh. Finns det någon annan 99? Julian Alvarez också 99. Okej, okay. Om jag klarar honom 13 lag inom 10 timmar. Oh wow, han är väldigt dyr. Eller hur? Han är väldigt dyr. Jag ska i alla fall ha minst en 99-rated till i denna videon. Johan Cruyff också väldigt stilig. Jag gillar det. Jag älskar Johan Cruyff. Ni vet det, jag älskar Johan Cruyff. Så för att kunna hinna göra Alvarez så satt jag sporadiskt och öppnade paket resten av dagen. Från klockan 3 till, inte jättelänge egentligen, till typ klockan 6. Och det gick ganska bra. Men sen kom jag på att sån 99-rated finns såklart inte i paket. Men han finns i dessa spelare. 92-spelarvalen. Så därför skiftar jag fokus lite från Alvarez SPC till att göra dessa spelarvalen i hopp om att vi kanske kan lyckas få sån på något sätt. Och efter att vi öppnar massa av dem, och by the way, alla spelarval ni ser på skärmen just nu, det ser ut som att vissa borde vara värda flera miljoner, men ingen var värd över typ 150 000. Så jag slutade göra 92 plus spelarvalen och hoppar tillbaka till Alvarez, och helt plötsligt så händer detta. Mina damer och flippiga herrar. Nej.
Vi är 20 minuter ifrån att avklara utmaningen. Jag har fått vara en decibel över normalvärdet. Kostar 1 miljon bara. Det där är robbery. Det där är rån. 3 minuter kvar på utmaningen, mina vänner. Det här är sista 10x84 paketet. För efter detta så kommer vi kunna avsluta Alvarez. Och det sista paketet är ingenting bra. Men det är en futis. Det där är Gavi. Mm-hmm. Så vi lämnar in det sista laget för en Julian Alvarez, 99 rated striker. Jag vet inte var min keps är någonstans. In med honom direkt i laget. Och det här är det sista laget vi avslutar med 2 minuter innan utmaningen tar slut. Och igen, kom ihåg, det här var inte ens 12 timmar direkt. Max 12 timmar, men 12 timmar användes inte för alla dessa paketen. Det här är actually mitt bästa paket detta året. Och det är i denna videon, i typ slutet på året. Säg inte det så mycket om society. Men boys, har ni tyckt om den här videon får ni jättegärna likea den och prenumerera. Mitt namn har varit Squire. Tack så mycket för att ni kollat igenom hela dagens video. Och tack så mycket till dagens kommentar. Ha det så jättebra, Nanupa. Och toodaloo!